Boom! Och välkommen till en ny dag här nere i Kroatien. En ny video också. En ny video! Och ja, kan säga så här att det var lite jobbigt att gå upp i morse, kan jag säga. Ja, det var lite halvsekt. Jag kan ju säga så här, hade vi varit hemma på hemmaplan så hade inte vi rört oss idag. För den mängden rörsur och vodka vi drack igår, den är sinnessjuk alltså. Ja, för vi fastnade på något jävla hak där man kunde beställa in 10 stycken Rebel Vodka för 100 kuna. Och sen köpte vi även ett helrör, det kostade inte heller typ någonting. Nej, 140 spänn kostar 10 Rebel Vodka och sen ett helrör 400, så 100 spänn var det. Ja, så det var ett riktigt jävla bra klipp faktiskt. Ni ska faktiskt få följa med, vi ska börja den här vloggen med att vi ska dra och gymma. Ja. Och då ska vi dra in till ett lite större gym, lite fitnesscenter som ligger här inne. Och det kommer bli riktigt jävla bra, så att idag har vi push på schemat, va? Ja, jag ska köra, eftersom jag inte har tränat på 3 dagar, eftersom vi var vakna när vi reste och blablabla. Ja. Och så det blir väl att köra lite knäböj om det finns, bänk för mig, lite axlar, rygg. Ja, chins blir det i så fall. Ja, exakt. Lite helkropp för min del. Yes. Så ni kommer få följa med där vi ska göra idag, så att vi får följa med när vi gymmar. Sen ska vi ner till stan i Tusepi här och gå lite strandpromenaden och va, kanske leta efter något biljardhak och skit. För att idag ska vi nämligen inte kröka. Ja, idag ska vi inte kröka eftersom vi ska på Ultra imorgon. Nej fan, idag blir det lugnt alltså. Yes, men ja, det finns inte så jävla mycket att säga mer än att vi skapar sjukt jävla bra content på ett hotell. Det kommer bli bra content. Vi har ju 2 polare med oss här med, de är ju råsköna. Ja det är de, är ju råsköna. Men skitsamma, vi syns när vi är på väg till gymmet. Sådär, där har man anlänt gymmet i alla fall. Ja. Det ser rätt bra ut här gymmet. Ja, faktiskt. Det är inte riktigt 60-talsgym. Ja, det är här, det är ja, det är klingvikter. Det här är ju alla som är nere och använder testosteron, det vet man ju. Ja, nej, men det är bra, det är bra att bygga gym här. Ja, det är många rena snubbar där. Nej, det finns inga rena. Jag mötte en kille förut, han hade ju fortfarande kaninerna kvar i trapsen. Ja, men ja, han hade ju här. Ja, stack ju bara rakt ut. Och spruta bara så här. Ja, det såg ju ut som Viggo Romér, en stor jävla flodvonten. Ser ut som en, vet du, en sån här liten missil. Ja, exakt. Ja, helt jävla sjuk. Nej, men vi ska köra lite bänk, tänkte vi börja med. Sen ska jag gå på böjen, så vet jag inte hur mycket ni ska köra med. Jag ska köra bänk, axelpress, lite hantelpress och sen lite triceps blir det då. Jag hänger på krille. Ja, han hänger på mig. Inga benpass den här veckan. Nej, inte idag, men imorgon. Klart, du måste ju få volym i låren. Ja, men inte idag. Eller då? Då kör vi då. Då kör jag. Det är bra. I hope you stay and won't let
much love to leave behind. Stop the path of devastation. You should live for all the hype. Känn på era jävla hobbypundare! Tjena! Det där var sjukt alltså, jag har aldrig varit på ett varmare gym tror jag. Nej, det var helt sjukt, det var extremt faktiskt, det var sjukt extremt. Det var som att träna i en bastu. Alltså du vet, det är som att man har droppat tröjan i vatten alltså. Ja, en fråga bara, varför står vi mitt i vägen? Du vet ju att Bingo Rimé kan komma med sin jävla cirkusläde. Ja, vi gick ju på vägen igår när vi skulle åka till stan, för då tog vi taxi istället. Kom, det är en kärring bara. Hey, don't go on the road without lights. Ja, jag kan säga så här, den här kärringen som sa go in on no, without lights. Hon säger inte det längre, vet varför? För han hittade hennes arm inflyttande i en kuststad i morse. Hon försvann. Ja. Jag gjorde avgas av. Det vart en liten Venusraptor alltså. Ja, håll i mig, jag ska sänka moppesnubbarna. Det vart väl bra pass faktiskt. Ja, det vart det. Det är gött att göra lite annorlunda content. Ja, helt sjukt om man orkar alla basövningar när man söper. Ja, jag tog efter 3-4 övningar, sen var jag helt färdig alltså. Ja, men alltså, men du gjorde ändå ett bra pass för den. Första gången på 2 månader. Ja, du har legat lite på latsidan ändå. Ja. Det är skönt att komma igång, försöka komma igång igen. Ja. Men ni kommer få se lite gym imorgon med. Kommer ni få göra, för vi ska träna innan vi drar till Ultra. Ja, och imorgon kommer Ultra-vloggarna. Där måste ni hålla helt utkik. Det kommer vara helt jävla fucking fenomenalt. Det kommer jag packar upp hela cirkusen med fucking orange. Så. Det kommer bli skitnice och vi ska spåra. Ja, det ska på Ultra, så det kommer vi göra. Men nu måste vi in på Lidl här och köpa någon slags proteinshake eller något skit. Alltså, för nu är jag fan katabola. Jag säger bara en sak, det är 2 saker man behöver, det är protein och fitta. Så det är lite jag vet vad menar. Men vi ska handla lite här nu, så vi har jättedåligt batteri med, så vi kommer blogga vidare när vi kommer hem till hotellet. Vi måste ladda batteriet. Ja, det gör vi. Bom, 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 bom. Nu har vi ju kommit hem ifrån gymmet. Duschat. Vi har duschat, rakat gjort oss. Ja, rakat oss. Svart en handgranat, gjort stopp i avloppet, kapat av en ledning, ätit en sirsa. En sirsa. Och du hörde de där jävlarna igår. Och de var helt ärligt. De låg i natt, då går jag fram till dem direkt och bara. Ja, jag fattar, hur kan ni släppa löst 350 fischer på E4? Jag slår rakt på. Ja, det sjuka var ju förut, vi hade ju bokat taxi för att åka in till Makarska. Då var vi tvungna att åka skogsvägen. Det var någon jävla bonde som har lagt ut 690 termiter på backen. Vi var för fan inte där, vi var på Madagaskar. Ja, just det, just vi tog det. Båten, vi fick med oss en panda därifrån, om ni kollar på Alex. Ja, ta det brinna en gång. Ja, Alexander kallas ju... Ja, med glasögon. Ja, Alexander kallas ju Sten den här. Och det är ju inte bara för att han är sten, utan för att krossar han stenen så blir han mjölig. I alla fall, nu ska vi dra ner till lunchen tänkte vi. Har vi en välkomstdrink igen? Nej, de där tog vi igår. Ja, vi klippte de här igår, för de här är till nya gäster. Vi gick fram och svalde den direkt. Och sen, när man hade svalt den här. Och vet vad det sjuka var? Ingen alkohol. Nej, ingen alkohol. Det var ju. Och det sjuka var, efter man hade svalt den, då kom ju han som äger hotellet fram och sa såhär, du grabbar, det är råttgiftigt. Ja. En annan bara, vad gött, gratis fylla. Jag hoppas på den där köttgrytan som de hade igår. Ja, gulasche med två K i, va? Ja, just det. Ja, exakt. Så du tror Bergis att det är som åker upp till Kronofogdemyndigheten och säger, nej, jag vill inte vara med och betala. Va? Nu är det ta med fan slut på negesmöret. Vadå för jävla negesmör? Det fan brownie. Vad fan? Göteborg. Ja, brorsan, vad fan betyder brown då? Inte vit i alla fall. Inte vit i alla fall. Så jävla sjukt där. Ja, nej, men nu går vi på strandpromenaden i Tussepi. Ja, vi har käkat lite, men idag smakar det gamla jävla råttor och skit. Så den där gick inte äta bra. Det var tryck i den där jäveln. Det var som studsboll. Köttbullarna var ju så här stora. Ja, och sen lyfte du in den så fanns det en sten i. Men jag tog aldrig i med den. Det kan ju ha varit en barkbit i och för sig. Och nu kommer någon jävla mammofräs bakom honom. Det är för fan en gågata, det är dumt. Han har ett fiskespö i handen början. Akta. Nu när vi ändå står här och vloggar så har jag en personlig fråga. Om det är någon som har riktigt dålig mage som har sökt upp det, så kan ni ge lite information till Krille. För han luktar som han är precis dum i huvudet i magen. Ja, jag har faktiskt sjukt dålig mage. Men alltså när jag var mindre så led jag magkatarr. Nu kan det vara den här värdetransportionsdockan jag svalde.
Det är helt jävla sjukt, det ligger och bubblar. Ja, jag tror det. En docka. Ja, det kan vara. Åh, satan, vilken jävla jumbojet som går för mig. Olla mot ja, olla. Ja, det här kallas för docka. Det är ingen som drar olla. Jag fångar flugor. Jag vet inte när man kryper in i rövhålet. Är inte det docka? Nej, jag vet inte. Ja, men, varit, men helt seriöst, jag har fångat flugor med mina polare. Ja, vi runkade, sen hade vi gammalt torrsperma kvar på snoppen. Sen så sög vi ut till Viktors polområde. Så kom det en massa flugor och satte sig. Sen skulle man se vem som kunde få mest. Så sög man igen förhunden när de hade satt sig. Det var helt sjukt. Förresten, Johansson fick in en blomgeting. Korven var så här smal när han var liten. Sen var ollat så här stort. Så ut som en stor jävla grisklod längst fram. Grisklod. Logan, ja. Din brorsa är nere. Ja.